Nå begynner de store motorprodusentene å løfte på sløret og vise sine teknologiplattformer for å redusere utslippene fra fossildrevne båtmotorer. Båtmagasinet var til stede da Volvo Penta presenterte sine hybridløsninger nylig. Elektrisk eller hybrid, hydrogen eller helt nye drivstoff. Spørsmålene har vært mange rundt hvordan de store motorleverandørene skal klare å redusere CO2-utslippene til sjøs. Den svenske motorgiganten Volvo Penta satser på en miks av ulike teknikker der kundene til slutt får velge. Nøyaktig hva løsningen blir, vet man ikke i dag, men Volvo Penta satser betydelig på å utvikle nye og mer miljøvennlige helhetsløsninger. I begynnelsen av juni viste det svenske selskapet sine nye fremdriftssystemer med parallellhybrid og seriehybrid. På samme måte som bilprodusentene har Volvo Penta valgt løsninger tilpasset bruksområdet. De nye teknologiplattformene er først og fremst utviklet for nyproduserte frisbåter og ikke med henblikk på repowering av eksisterende installasjoner. Båtprodusentene kommer til å teste markedet og etterspørselen. Det tar sin tid før vanlige båtkjøpere har reflektert om de kan gjøre den nødvendige investeringen, heter blant annet fra Volvo Penta, som mener at det vil ta muligens 5-7 år før dette tar fart på alvor. Hvordan den videre utviklingen blir, gjenstår å se. At hybridmotorer kommer til å bli tilgjengelig for stort sett alle båtprodusenter, synes imidlertid klart. Vi tok en prat med lederen for Volvo Pentas marinedivisjon, Johan Inden, om hans syn på fremtidens motorteknologi. Johan Inden, ni peker på flere spår som ni tenker å følge i årene som kommer når det gjelder motorteknologi. Precis, det stemmer bra. I hvilken riktning er det Volvo Penta går? Vi ser ju traditionellt så har vi haft det ganska enkelt när det gäller energiförsörjningen ombord. Vi har haft dieselmotorer eller bensinmotorer. Men tittar vi framåt och i strävan efter en mer sustainable lösning, alltså en lägre footprint för miljön, så kommer vi behöva jobba med olika plattformar framåt. Förbränningsmotorn kommer spela en roll. Idag kan du förbränna HVO 100 till exempel, och då har du redan en snabb reduktion av ditt utsläpp av CO2. Vi ser att förbränningsmotorn också är en plattform för metanol framåt, och vi ser på kommersiella sidan av vår verksamhet så är metanol väldigt intressant. Och vi ser också att vätgas kommer in i förbränningsmotorerna. Vi har ett samarbete redan idag med ett holländskt bolag. Mm-hmm. När man blandar in vätgas för att reducera diesel, kan blanda in 40-60% ungefär av vätgas och reducera då dieselförbränningen och ersätta det med grön vätgas. Så det är det ena spåret, att fortsätta plattformen för förbränningsmotorn. Och sen har du batteriteknologi som blir en del av energikällan, och där letar vi ju hela tiden, var ligger barriären för hur mycket du kan ladda? Och det blir alltid en trade-off mellan kostnad, vikt och energimängd du kan ta med dig. Och det enda vi vet med säkerhet är att den utvecklingen går ganska snabbt, och du kan hela tiden bära mer energi med varje batterigeneration som kommer. Så det här är en jätteviktig pusselbit i det hela. Mm. Och sen ser vi bränsleceller som en del av plattformen också. Bränslecellen är ju egentligen en liten generator. Du har vätgas in, eller så har du ett bränsle som metanol, och så har du en reformer som skapar vätgas, och så bränner du vätgasen i bränslecellen. I dagsläget finns det ju väldigt små bränsleceller som går på metanol som vi kan använda inom en segelbåt till exempel. Men nu tittar man ju på och jobbar mycket med att skala upp det här. Mm. Vi har ett samarbete med Daimler-koncernen, som mellan Volvo-koncernen och Daimler-koncernen utvecklar vi just nu kommersiella bränsleceller som kommer finnas i våra lastbilar. Och vi tittar förstås på hur vi kan använda det på marinsidan också. Så just den här portföljen av olika lösningar som alla är under utveckling gör att vi måste vara flexibla i våra plattformar framåt. Just det. Mm. Den här elektroniken som nu omger de här stadig mer avancerade paketen. Mm. Hur påverkar det produkternas levetid, och man pratar om bärkraft och så vidare. Mm. Med tanke på att en sjökortsplotter kanske den varar inte hela båtens levetid. Precis. Så tänker jag att det här är ju med på förkorta produkternas levetid jämfört med tidigare.
Har du några synpunkter på det? Mm. Ja, jag pratade tidigare om flexibilitet och kunna jobba med olika energikällor. Och precis som du säger, en båt kan vara på marknaden i 20, 30, 40, 50 år. Och för att få den ekvationen att gå ihop så jobbar vi väldigt mycket med elektronikarkitekturen i båten. Som gör det väldigt enkelt för mig själv att prata om tre olika delsystem. Dels systemet för hur du får ner kraften i vattnet, det vill säga drevet eller IPSen etc. Det är ju något som kommer vara fortsatt en otroligt viktig del i att ha en effektiv drivlina som spenderar så lite energi som möjligt för att göra jobbet man ska göra. Så där lägger vi fortfarande mycket av vår utveckling och förstå hur ska dreven utvecklas, fortsätta vara effektiva och hur kan man integrera motorn i dem, det vill säga elmotorn. Nästa del är elektronikarkitekturen, det vill säga hur du styr och fördelar energin. Där jobbar vi också med en långsiktighet, för en elektronikplattform som du då sätter i båten ska kunna hålla över tid. Och sen har du energikällan som vi pratar om, de olika typerna av energikälla. Där ser vi att det måste finnas en utbytbarhet över tid då. Så när man börjar modularisera systemet och titta på hela framdrivningssystemet i de här delarna, så kan man också börja jobba med olika tidsfaktorer. Så jag tror att vi kommer designa båtar där man behöver kunna byta ut energikällan, men vi bevarar både elektroniksystemet och drev och kraftsystemet, eller sättet att få ner kraften i vattnet. Så det är, man säger, på ett väldigt enkelt sätt hur vi tänker långsiktigt då. Just det. I Europa så är ju bilindustrin, de ser ju nu liksom ett tidpunkt där man vill terminera produktion av fossila motorer. När terminerar Volvo Penta produktion av fossila båtmotorer? Vi har inte satt något sånt datum och vi kommer nog inte göra det heller, för precis som jag pratade om tidigare så är förbränningsmotorn en plattform som också kan förbränna miljövänliga bränslen. Och i långa passager, vissa kommersiella use case, så är det väldigt svårt både ur ett säkerhetsklassningsperspektiv och ur ett rent energiperspektiv att se en framtid där vi bara har batterier. Så vi ser förbränningsmotorn som en pusselbit. Den kommer förstås minska i sin viktighet i samband med att batterikapaciteten blir större, vi mognar bränsleceller etc. Men just nu har vi inget slutdatum, utan vi försöker istället utveckla plattformen för miljövänlig förbränning.